För det här är nylonsträngad gitarr, förstår ni. Så det är helt okej allting. Det är ingen idé att bli orolig nu. Utan det här är precis som det ska. Ingen som vill någon annan något ont. Utan det här är bara någonting som måste ske. Det är inget personligt. Stig och Lasse Svajman som bor i ett hus där med brorsor. Sköna lirare. Här kommer väl som dem. Stig och Lasse Svajman. Det är folk det som är bra. Stig och Lasse Svajman. Det är folk det som är bra. Har varit min dröm sen jag var barn. Berglund står i vassen. Med gevär och kamouflage. Berglund står i vassen. Med gevär och kamouflage. På promenad. Det är sant, jag blev beskjuten med hagelgevär. Det var på toppen av min depression. Det är då man börjar fundera på om det verkligen är meningen att man ska överleva. Jag beslöt mig för att jag inte var världens sista vilan till slut. Så här är jag nu. Här kommer sista versen, världens bästa låt. Jag vill vara på landet. Jag vill supa. Jag vill åka skogsmaskin. Sitta vid återn och skjuta svin.